Tjena gubbar, jag och Simon, vi kör en lite mer annorlunda gameplay denna gången. Vi kör Total War Shogun 2. Jag är Shosokabe, han är Shimazu. Här har ni honom, han är det här gröna stolpskottet här. Hej Simon. Hallå. Hallå. Vilken jävla är du? Hallå. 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 Hej hallå! Hej hallå, vad händer? Hej hallå! Tja. Ah, kom in och spela ett jävla stolpskott. Det är mitt landshus som svullen testikel. Ja men gör det! Kolla, högst upp liksom här och där det går ut. Det är så två stora fula gamla poddar. Fy fan vad näst det helt såhär. Åh, mitt landshus är som svullen testikel. Ah, vad du är svinig. Vadå svin? Du har sett en svullen testikel förut eller? Ja, klart. Pyligt. Ja. Det börjar bli varmt i den här morgonåken. Har du också morgonåk? Ja, och ändå är rutan öppet för fullt alltså. Helvete. Vad du då, där nere du? Va? Här är du, homo. Nej men. Horis! Horis, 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 horis! Horis. Men alltså, Simon. Mm? Typ, bör stuppa ytterst lite. Sen bygg på ditt, typ, land samtidigt. Jag uppgraderar, alltså jag... Det är så komplicerat det här spelet. Jag ska pulla testikeln. Nej, näsk. Så gör vi. Det ser bra ut. Kom igen nu, stoppskott. Okej, okay, men... Då, måste bara... Jag ska flytta min gubbe. Alltså vad är det för jävla superjätte man har som liksom... Han är för fan större än mitt hus. Min stad. Jag går ju runt. Det ser ut som Vincent från Dreamhack. Hela grått. Chainsaw. Ja men är du klar eller? Ja ungefär. Har du fixat din Mastery of Arts också? Jag har börjat med det här. You fucking disgrace. Jag ska bara ta och uppgradera vägarna tror jag. Och pilla navelud. Ja lätt. Så, enter. Något jag ska göra det är att jag ska byta ut min general till min daimo. Jag gillar det. General. In där. En daimo. In där. Sen ni flyttar er dit. I rask takt. Ip. Du var Shimazu. Eller menar du det nu? Vad menar du? Miyoshi. Miyoshi. Jag är så dålig på geografi. Det är ju Japan vi är i, eller hur? Va? Det är Japan vi är i nu. Alltså, det utspelas för Japan. Aha. Ja. Vad vill du komma fram till? Nej, but. Det utspelas för Japan. Ja, oh, puppe då. Oh. Så nu måste vi sitta och vänta på de andra 542 klanerna. Mm. Ikuiki, de är så jävla kraftiga så det är fruktansvärt. Vart bor, eller vart är de? Vart ligger deras? Nej, de är typ precis höger om Shogun. Men ta vart fan är Shogun då? Du ser den lilla typ kransen på kartan. Kransen. I mitten av kartan typ, där. Ovanför dig? Nej. Precis till höger om min ö. Okej, okay, ja, där. Ja, den kransen. Det är Shogun. Det är Shogun. De tar vi lätt. Alltså, har du någonsin blivit Shogun på spelet? Nej. Blir du Shogun så kommer alla förklara krig mot dig på det spelet. Ja, det blir jobbigt. Det blir jobbigt, nej. Ja, fan. Första gången jag blev det, jag höll på att gråta och la mig fosterställning och sånt. Jag bara, vad gjorde jag för fel? Och så typ, kom alla. Ja, börjar jag då. Ja. Jag ska pilla anus och gå upp hit och knulla de här. Klart så fan vi startar krig, idioter. Klart jag vill gå över en gräns.
Welcome to the... Riktig sånn aggressiv. Klart jeg vil starte krig, jeg skal øve grønt. Ja, men faen, jeg er jo Kim, for faen. Kim Jong-un, faen. Panjama! Not that I can play war! Wow, what? Ja, det er buddhist, manni. Og sen kommer den jævla... Kristendommen kommer og forsøker ære over deg. Enter war on ally, mener jeg. Å, herregud, hvilke jævla idioter, de... Ta den der staden, Higo! Ta den! Ta den! Ja, jeg er på vei, jeg kan ikke gå lenger! Jævla fet knopp! Og han Kim ska ha varit med i militären, han kan knappast gå fem steg fram. Men fan, han behöver ju rullstol, han är ju smällfet. kom Europa. Igen nu, din fet knopp. Jag är på väg där. Så, jag ska bara uppgöra det. Så, enter. Ja, jag har en jävla taliban här som håller på att smissa mig hela tiden. Låt mig vara, YOLO. Taliban. De har fittorna, han vill attackera mig. Ska jag attackera dem? Ja, det gör vi. YOLO. Vilka har de? Oh, jävlar, de har archers. Då är jag med. De har både daimo... Va? Det här är inte rättvist. Jo. De har både daimo och general. Det här tar du nog inte. Jo, klart jag gör. Okay. Jag har fler gubbar än dem. Fast de har fler hästar än mig. Fast hästarna är fortfarande... De dör ju jävligt lätt alltså. De dör ju lätt, men de har både general och daimo och de dödar folk ganska lätt. Kan du klicka på spectate eller? Förlåt. För helvete. Jaha, du ska köra match. Nice. Nice som fan. Mats! Mats! Oh my god, nu måste jag sitta och vänta på din långsamma dator och ska ladda in också. nej. Vi quittar recording tills hela laddningen är klar. Och nu är vi tillbaka gubbar, för Simons dator luktar kiss och är 12 år. Ja, klart. Första blattet. Och Bobban står för det. Fy fan vad det kommer gå åt helvete nu. Det kommer sån jävla prestationsångest. Oh my god, det är fan dimma allt möjligt. Fan, det är man säger så här, du... smart idé är att, vet du, stå kvar och låta dem anfalla eftersom att de har så mycket hästare. Och använd då dina bättre pilboxmän att skjuta ner dem. Men du, jag tror inte de kommer komma gåendes mot mig. Eller hur, det kommer de visst. Nej, jag tror inte de kommer stoppa. På grund av att det var jag som attackerar dem så kommer de inte komma mot mig. De vill ju skydda liksom. Defending this shit, man. Jävlar. Deras små generaler, ingenting att leka med. Men kan du sluta förstöra min jävla moral, eller? Förlåt. Snabba er upp. Oh. Jag ringer Al-Qaida, han kommer för flygplan här. Kolla. Jag ringer Al-Qaida. Rör de på sig ens? Nej, jag sa ju att de skulle stå still. Oh, varför lyssnar folk aldrig på mig? Okej. De har en jävla hög ställning alltså. Vilka av dem? Ja, de har ju två så här spjut eller vad fan säger man? Ding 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 ding. Ja. Och de räcker med att du skjuter ner, sen är det bara pilbågar bakom dem och sen sitter deras böga generaler. Kom igen, lägg på ett jävla kol. Lägg på ett kol. Så. När kommer du in i skottradio? Det är inte långt kvar kan jag säga det. Det räcker med bara att det går några... 10 meter till. Några steg fram. Så någonting. Kanske. Det är du som ser, jag ser inte. Nej, för du kass.
Fan, det är nog pilspänner. Där. Åh, helvete hur snabbt det går. Rör på er. Vad händer? Du spolar, tror jag. Spring! Oh jävlar, oh jävlar. Nu kommer jag få stryk, nu kommer jag få stryk. Nu kommer jag så få fett med stryk. Ja, du måste skjuta ner deras general och akta din jävla general. Fuck me general, YOLO. Om då är du körd. Vad är det? Det är deras pilmen. Ja, fast... Precis, de anfaller dem och så skjuter du ner så fort som möjligt deras general som kommer längs med flanken. Du pullar ju deras små spjutmän där. Alltså, banan är så jävla gigantisk då också. Ja, fan. Play it! Dö! Dö! Ah! Okej, då ska jag. Aj. What? Jävlar, min kamera blev blodig. Badass. I have 500 bitches in my backyard. Oh, snap. Snap. Alltså, så jävla bögar. De ställer sig längst bort. Vad sysslar man? Attack! Watch out, Jawa! Ja, lägg på ett kol hjälp till nu då, gubbar. Du, nu kommer deras små kinesnoppar här. Ja, men jag har pejlbögar. Ja! Fire at will! Men du, ser att de kommer här borta nu? Ja, i nollen. Det är de du ska skjuta på. Men fuck dem. Nej, men... ja. Nu är det smart alltså att börja skjuta på dem. Utan att du slösar bort alla människor. Nej. Oh fuck. Smart idé alltså, anfall. Hoppsan. Our general is in grave danger, my lord! Nu får mina general... Tillbaka med din general. Ah, fuck! Mina pejlmän får ta lite stryk nu. Ja, det får man fan göra. Men deras hästar tar mer stryk än dina pejlmän. Nej, förresten. Jag börjar en av mina generaler och mina såna här samurai på deras generaler. Helvete vad du slaktar dem. Die, you son of a bitches. Stackars hästar. Det är hamburgare sen. Kommer hem. Oj. Eller du? A glorious victory will soon be yours. Baban. Va? Tycker du om hamburgare eller köttbullar mest? Hamburgare. Ja, då tar vi hästarna. YOLO. Vi klipper ut AOS med loading screen. Så vi är tillbaka nu, Simon. Jag förlorar 232, de förlorar 486. Och din dator låg som vanligt. Ja. Klart. Nu är den framme. Så, nu. Ja, nu ska vi bara vänta på att alla andra. Jo. Oj, det är min tur. Vad händer med de gudbarna jag försökte rekrytera? Om du är till. Jolo. Jolo. Construction är runda till. Vilka var det som var så himla kraftfulla?
Iku Iki. Ja, Iku Iki. Ja, jag såg den först. De är så jävla irriterande. Gör ett attack nu då. Ja, nu jävlar. Vad ska jag ta då egentligen? Ska jag ta... Ta den där. Shit, nu kommer några... Penisar här. Har du ens rört din gubben? Alltså, nej, inte där, än, den där ja. Ensamma truppen behöver inte du bry dig om. Ja, det låter man. Ja. Nu är det slakt. GLHF sa jag bara. Ska jag testa? Nej. Jag vet inte. Det borde inte gått alltså. Ska jag gå tillbaka? Nej, maintain siege. Du kan svälta ut den här från något. Och så se om du kan bygga upp din som ni har med tiden också. Medan du har siege. Så blir det fina grejer. Jag tänker alltså, jag kan. Det, jag kan ju klara det eftersom att de är instängda i. Ja, men sen så har de pilbågar, eller inte du? Jag vet. Nej, i och för sig. Du är inne och blir nedskjuten innan du kommer fram, för fan. Fast de har bara en pilbågsarmé. Va? De har ju bara en pilbågsarmé. Ja, ja. Men nej, en pilbåg som är kör mycket. Jag vet. Men break siege. Maintaina siegen. Vart fan ligger den jävla knappen? Ja, leta. Känns det som du kan bygga upp den samtidigt med tiden. Assault i attack. Åh oh, fan. Där ska vi fan inte. Jag är ju störst jävla noben alltså, som finns på det äckliga jävla horispelet. Alltså hur går det? Eller så ger jag upp och går tillbaka och bygger på armén ännu starkare istället. Ja, men gör det då. Jupp. Vakt. Jag står här utanför och vaktar lite. Jo. Jag bygger på armén lite grann. Ganska mycket pilbox, men så. Oh. En där undan. Din tur. Jag vet inte, jag fick mina bow samurai. Oh, vi auto-resolvar den. Hell yeah, general increase in rank. Mm. Den tar vi. Ja, alltså vi är på årtal 1545. Fett badass. Ja. Sådär, någorlunda. Alltså... Ja. Jag bygger på den. Sen så klickar vi där. Nej, sen klickar vi där. Nej, vet du vad? Va? Lite dricka hade aldrig varit fel. Nej. Så jag går och hämtar det medan det är din tur. Nej, det är inte min tur, det är alla andras tur. Ja, men det är snart din tur. Ja, nu är det min tur. Hej Horis. Horis Doris. Jävla fett markat. Det var jag har sagt till en jävla fett du. Hej Doris. Hej.
Men sen känner man som jag blir ute och såna pratar med kattjävel. Nej, men du, jag ska anfalla en... Gör så. Ja. Lätt. Fuck down. Så länge på så får jag. Du får, vet du, trycka på. Ja, jag vet. Ja, vi väntar på Simon. Det är hans strid, men ändå är det jag som får vänta på honom. Ja, klart. Vad man inte. Om du hade varit sån typ ledare och bara, ja, vi ska strida mot Ryssland. Vi möts på den platsen. Så kallar du till dig typ 10 länder, så får de stå och vänta i typ timmar på dig innan du kommer. Ja, klart. Sorry, killar. Simon, nu är du kommer han in. Ska se. Då tar vi dem. Nej, varför svann han på ljud bara? Fan, jävla. Swag, jävla. Fan, det är skubbe här. Kolla på hans trupper och kolla på han här, kinesens. Simon är så feg så han vågar inte auto-resolva den här striden. Han kommer ändå få stryk. Det är det du sjuka är. Har du pelbågar? Nej, absolut inte. Man vet aldrig med dig. Du är ett jävla stolpskott. Sagara! Boa Shigaru! Jaså, snösk. Sagara Haruhiro, general. Stationary, not in combat, eager, fresh, and courage, general nearby. Så vi kan hitta hans jävla general. Vem av dem är det? Där sitter han. Den enda utan ballongjävel på ryggen. Fan vad ful. Alltså fan coolt ändå. Jävla fet utrustning och så mask för ansiktet och sånt alltså. Hästarsle. Jag fokuserar mer på fiendens trupper än dina, du. Vad sa du? Här kommer du springandes med dina Yariashiguru. Du, de är aktiv. Där kommer generalen i full spurt. Det är en general som fil och böger utan mask och cool utrustning. Och där är dina Boashigaru. Kommer springandes. Du. Och dina andra Yariashiguru. Jävlar, vilket långt Yariashiguru-gäng du hade. Var det 200? Är de 200 i ett gäng? Yes, box. Holy fuck. Dina Yari Samurai är lite långsamma där bak. Simon, han trycker fram med sina gubbar här. Yariashiguru springer på vänster flanken och så har han Boashigaru i mitten och höger flank i Yariashiguru. Han skjuter till och med nästan ner sina egna gubbar, jävla idiot. Nu kommer Yari Samurai bakinnan här och springer som fan. Han skjuter ner dem Boashigarus fienden. Eller, vad fan, nu blev fel, fuck. De har förlorat ett jävla gäng. Simons Boashigaru bara salvar ner dem totalt, bara tittar de helt slaktade med pilar överallt. Simons Yariashiguru kommer in på närstriden här och smack säger det och de går neråt något så fruktansvärt. De flyr med generalen eller så försöker de bara flankera honom. Simon försöker komma in där, han stöter till, pang, han plockar inte en jävel för han är så jävla dålig. My lord, a glorious victory will soon be yours. Det var den matchen vunnen. Och Simon vann skiten, men han suger fortfarande dase för... Ja.
Och jag ursäkt för att jag mutade mig. Jag ursäkt för att jag mutade micken, men mor kom in. Hon ville prata med mig, så. Ja, YOLO. YOLO! Okej, Simon. Dina gruvar kommer döda en långsam jävla död, bara så du vet. Ja. Enda turnen. Vi är uppe ungefär 25 och en halv minut nu. Jag tycker vi quittar för denna gången. Simon, bara sluta fort. Ska jag ta den och stå den? Han bara fort och så. Så... ja. Vi kör Outresolve där. Fine, tack. Jag tar det. Peace for Lockpy, tack. Ja, som jag sa. Vi avslutar för denna gången, Simon. Ja, oh. Så... och du har tagit över jävligt mycket. Ja, jag har tagit över en stad bara. Ja, fast det blev mycket på kartan. Jag vet inte, det måste vara mycket för dig, gubben. Ja, men vi avslutar här, gubbar. Nästa avsnitt. Så tror jag nog Simonus kommer lyckas ta över en stad. Jag kommer nog ta över en stad till. Vi kommer rösta upp våra trupper som fan oss dessutom. Så glöm inte att gilla videoklippet, sprid det och subscriba för att fortsätta följa vårt galenskap vi hittar på den här kanalen. Det är fruktansvärt roligt för alla. Så till nästa gång. Ja, nej. Håll käften, Simon. Fan. Så till nästa gång får ni ha det riktigt jävla dåligt. Peace out. Voice.